Hej allihopa! Tack! Grym intro! Kan ni tänka er måndag morgon kommer vi på kontoret och får det här? Det har varit magiskt! Energin är liksom i taket. Go Global heter min presentation. Jag ska prata om de enorma möjligheterna som cross-border-försäljning medför. Och de enorma möjligheter som faktiskt är på väg att expandera än mer de närmaste åren. För att göra det så skulle jag vilja förklara varför jag brinner för cross-border-försäljning med en liten historia. Det var nämligen så här att förra året så tog jag med min familj på en riktig svennebanansemester. Hälften av er säger direkt, Thailand! Nej, det var inte Thailand. Vi tog en bilsemester norrut i Sverige, åkte längs kusten, vek in till Vilhelmina. Kom dit efter ett par dagar. Tänkte att mina barn ska verkligen utsättas för svensk kultur, så jag tog med dem till en butik och ett museum i kombination. Och det hittar man inte så många av i Sverige, men jag hittade ett där. Klivin, det var en butik som sålde samesmycken och sameslöjd egentligen. Vi kom in där, jag jonglerade mina barn, försökte hindra dem från att förstöra någonting värdefullt samtidigt som jag pratade med föreståndaren Doris. Och Doris tog kontakt med mig för jag hade PayPal på min tröja. Hon förklarade att de säljer globalt idag, vilket var rätt fascinerande. Hon berättade att de säljer till över 30 marknader där de har befintliga kundgrupper. Och det har egentligen möjliggjort för Doris och hennes familj att fortsätta driva sitt museum, att fortsätta driva utbildning i kulturarvet. Och det faktiskt kändes för mig, vilket var rätt häftigt faktiskt. Men varför ska ni fokusera på den globala handeln snarare än kanske nordiska eller svenska? Egentligen så är det så här att den svenska e-handeln växer någonstans mellan 12-14% i år. Det var ett fantastiskt Q1, 18% hörde jag igår. Grymt, det var mycket vädret faktiskt. Det kommer förmodligen jämna ut sig. På den globala marknaden, cross-border-handeln ökar med 25%, det vill säga nästan det dubbla. 15% av all e-handel kommer enligt Forrester 2021 vara cross-border, utan landsgränser inblandade. Och kommer vara värderat till över 400 miljarder dollar. Hade jag varit e-handlare så är det ett tåg jag vill hoppa på. Jag ska förklara lite mera. Förra året så var det över 3,2 miljoner kineser som var inne på svenska e-handelssajter. 3,2 miljoner kineser och letade efter produkter, tjänster, olika saker. Så vad var det egentligen som gjorde att de handlade eller inte handlade? Det ska jag förklara lite närmare nu. Vi anlitade ett företag, Ipsos, i höstas för att titta närmare på globalt genom att intervjua ett gäng med konsumenter. Egentligen, vad är det som är drivkrafterna bakom cross-border och vad är det som är de största hindren till att folk inte handlar som skapar osäkerhetsfaktorer? Det var 28 000 intervjuer, över 30 länder. Och det var ganska kvalitetsbaserade intervjuer där man verkligen inte bara gjorde en online-survey utan man faktiskt följde upp med telefonsamtal och så vidare efteråt. Så varför är det viktigt? Varför handlar folk cross-border? Jo, priset. Och nu stänger alla CFO-er sina öron direkt så, åh nej, pris igen. Men faktum är att pris är en viktig drivfaktor. Det som är spännande när man läser en undersökning är att konsumenten har två olika vågskålar. I ena vågskålen lägger man priset. I den andra lägger man eran förmåga att ge dem någonting unikt. Det vill säga, är det någonting i utbudet, är det någonting ni kan erbjuda dem som gör att i den här världen av att alla ska se likadana ut så kan de sticka ut på något sätt. Det lägger de i andra vågskålen. Och det är värt mer än priset. Så kan ni erbjuda dem unika produkter, unika saker de inte hittar på sin hemmamarknad, ett annat typ av sortiment, så väger de det högre än priset.
Självklart så har frakt en viktig del av det här. Jag tycker att vi pratar om frakt på varenda e-handelsevent. Det kommer även in här på global basis. Vi kommer tillbaka till det lite senare. De största drivkrafterna. Varför tittar folk ens på sajter som inte finns inom deras egna landsgränser? Jo, man är ute efter massor med olika saker. Men det som ni kan tänka på, om ni kan erbjuda någonting egentligen, så är det de här sakerna som ni borde titta närmare på. När det står fri frakt så behöver inte det betyda att ni ska erbjuda fri frakt från produkt 1. Ni kan erbjuda fri frakt från ett visst belopp. Det är helt okej för konsumenten. Så länge ni är väldigt, väldigt tydliga redan från början av köpupplevelsen vad det krävs för att få den här fria frakten. Om det så innebär att lägga en extra t-shirt i varukorgen så har du fri frakt, så köper folk det. För generellt, om ni såg på sliden där jag berättade om varför man ska gå cross-border, så har en cross-border-konsument en tendens att dubbla varukorgen jämfört med en inhemsk konsument. Så man är villig att lägga några extra produkter i varukorgen för att sälja mera, köpa mera helt enkelt, så länge jag får någonting tillbaka, vilket är fri frakt kanske. Säkra betalsätt. Tänk er själva, ni är inne på en sajt ni aldrig har varit inne på förut, ni har ingen som helst relation med varumärket, men ni litar på sättet ni betalar på, och det kan vara alltid från Visa eller PayPal eller Mastercard eller vad det än kan vara. Men säkra betalsätt ger den där lilla extra säkerheten som kunden behöver för att våga handla. Jag känner själv en osäkerhet, ska vi helt ärligt säga. Jag har varit inne på några kinesiska e-handelssajter. Att knappa in mina kortuppgifter, ibland är jag lite så. Jag är lite osäker, vart tar de vägen? De studsar mellan 4 olika servrar i Singapore och Sydamerika innan de landar där. Vad händer under vägen? Jag har faktiskt ingen aning. Produkter som är svåra att hitta lokalt. Det där har vi liksom kärnan. Man vill sticka ut på något sätt återigen. Så jobba med utbudet på era sajter. Försök hela tiden titta på vad är det som inte säljer här. För det som rent krasst, vad jag försöker säga är att det är så mycket kultur inom er handel och vad som säljer på olika marknader. Att det vet ni inte riktigt. Ni måste testa er fram. En produkt som inte funkar där funkar kanonbra här borta. Man måste hela tiden jobba med sortimentet och utbudet. Lokal valuta, kanonviktigt. Men jag skulle vilja utvidga det lite genom att säga att det ska vara lokalt hela vägen. Så långt det går. Lokalt språk, lokalt valuta. På de största marknaderna kommer ni garanterat se i framtiden att det är lokal kundtjänst, lokala fraktsätt, lokala betalsätt. Så mycket lokalt ni bara kan komma. För det ger konsumenten den där extra tryggheten som de vill ha. Lägre kostnad overall kommer jag inte in på. Det är liksom önsketänkande för många. Så de största hindren då? Vad finns det för hinder egentligen? Egentligen så är det frakten som är den stora grejen när man shoppar cross-border. Det känner ni säkert igen ifrån när ni sitter med privatpersonen i tanke. Men försök tänk så här att det handlar om att man måste erbjuda frakt på ett vettigt sätt för konsumenten. Man måste hela tiden se att okej, kan vi displaya frakten tidigt? Lägger jag en vara i varukorgen, ska det stå någonstans vad frakten är då? Eller vad som krävs för att man ska komma upp i fri frakt? Försök jobba runt de här problemen som konsumenterna sitter med. Som sagt, man har ingen relation till varumärket. Man är lite orolig för att jag beställer det här. Får jag verkligen det eller får jag bara betala? Det vi har gjort är att vi har infört köparskydd som ni säkert känner till. Och det ger ju konsumenten det här extra skyddet att om inte du får din vara inom utsatt tid så hör av dig till oss så får du tillbaka pengarna ifrån oss. Vi har ju säljarskydd också för er, vilket innebär att ni är ju safe. Någonting som är viktigt är att displaya alla kostnader som kan tänkas tillkomma direkt. Inte på slutet, inte så där man är på väg att checka ut och så ser man vad frakten kommer att kosta. Sen tillkommer någon avgift för tullen också. Det finns fler exempel där vad ni anar där det är så. Och det är en riktig varukorgsdödare. Snabba leveranstider. Jag skulle vilja vända på det och säga att man måste kunna anpassa. Framtidens e-handel handlar om att
personanpassa och situationanpassa. Om jag vill köpa en kostym för att jag ska på en fest. När ska jag på festen? Är det nästa vecka? Då vill jag kunna välja expressfrakt, eller hur? Om det är om 2 månader, men då kan jag hämta ut den lite senare, det är ingen fara. Eller skicka den med snigelposten, det är lugnt, jag hämtar den. Det är lite utifrån situationen och personen som man måste anpassa köpupplevelsen. Och content, det sista. Jobba med content hela tiden. Med content så menar jag egentligen att för ett par år sedan så var det vanligt att man såg en bild man knappt kunde zooma. Eller hur? Nu är det högupplösta bilder från olika vinklar. Det som kommer är att man har inte bara en modell. Om du ska köpa en skjorta så ser du en modell. Det står beskrivet hur lång är han, vad väger han, hur är kroppsuppbyggnaden och så vidare. Utan man kanske ska sätta den där modellen med kostymen även i kontext. För det jag som konsument ser framför mig är ju att jag går på fest, eller hur? Så varför ska jag inte få se en bild när någon står på en fest? Till exempel. Kolla på IKEA. Går jag in i varuhuset och ser en enskild möbel så tänker jag, och så går jag vidare. Min fru plockar säkert upp den, men jag tänker, hon går vidare. Men när jag ser deras miljö de bygger upp, då tänker jag direkt, den i min trädgård. Där har vi den, eller hur? De bygger upp miljö, de bygger upp kontexten. Och det säljer, tro mig, det säljer. Så de största kategorierna när det kommer till vad konsumenterna kan tänka sig handla. Det här är generiskt, det här är för aggregerad nivå. De här 32 länderna, då ser det ut så här. Det här är liksom det man vill handla cross-border. Men faktum är att vi har ju även data ner på landsnivå. Så om ni är intresserade, har en specifik produkt eller någonting i serien, ni känner att men vi funderar på Polen. Hur skulle det här funka i Polen? Så kom och prata med oss. Vi sitter på all data för varje land där vi kan titta på hur det ser ut. Vi har även gjort jättespännande och intressanta projekt där vi helt enkelt går in tillsammans med en partner, global basis, Google som var här tidigare. Och titta på om vi ska liksom, utifrån köpmönster och utifrån sökmönster, vilka är de bästa marknaden för just det här varumärket att gå in på. Det kan vi säkert hjälpa till med också. Sist men inte minst skulle jag vilja avsluta med ett exempel. Ett exempel på ett varumärke som jag tycker har lyckats väldigt bra. Och normalt sett så pratar man kanske om Zalando eller ASOS, men det vet vi alla att de är väldigt duktiga på det de gör, så jag skulle vilja lyfta fram en lokal spelare. Och det är faktiskt Sneakers & Stuff, som är väldigt coola, 2 killar, startade 99 med ett brinnande intresse för limiterade sneakers. Det jobbiga var bara att 99 var marknaden för limiterade sneakers i Stockholm så här stor ungefär. Det var de 2, en kompis kanske. Så de tänkte globalt direkt. Idag så är de nog ledande på de flesta marknader. De finns på över 70 marknader idag. Och de jobbar stenhårt med de sakerna vi har pratat om. Frakten, lokalisera och göra den så lokal som möjligt med liksom fraktalternativ, betalalternativ, språk, hela upplevelsen, till och med kundtjänsten på de största marknaderna pratar man om och utveckla. Tittar man bara på hur deras checkout ser ut idag, som exempel, så händer det självklart väldigt mycket saker innan man kommer fram hit. Till exempel på produktnivå, återigen, så kan man ställa en fråga om produkten. Är du inne på en specifik sko så kan du ställa en fråga om den skon. Så att du kan få den här extra tryggheten. Men de beskriver direkt i lokal valuta, det är ingenting adderat extra när det kommer till kostnaden. Lite mer försäljning i USA eller UPS som gäller. Lite olika betalalternativ. Du kan ändra om du vill skicka till jobbet eller vart du nu vill skicka någonstans. Så är det helt upp till dig som konsument att välja. Så min uppmaning till er. Det här är, nu har vi pratat om de kommersiella bitarna. Hur ska man liksom tänka när det kommer till konsumenten? De praktiska bitarna som medför att man expanderar. De är ganska stora och jobbiga också. Och därför har jag förberett en liten sån här checklista till er om ni är intresserade som ligger precis vid entrén. Ni behöver inte stanna och prata, hugg den och spring.
Men där står det, vad ska man tänka på? Vad bör man checka av för att verkligen lyckas expandera? För det kan vara mäckigt med frakter och tullar och sådana saker. Så prata med oss eller bara hugga och spring. Tack så mycket för mig. Tack.